Och nästa måndag vid samma tid så kommer det sista programmet i den här serien, och då blir det med musik av Johannes Brahms. Om nu era öron är fortsatt törstiga efter toner, så är det mig ett nöje att kunna rekommendera Riksradions program 2, alltså Musikradion, där hela kvällen handlar om Franz Liszt, och den rest av Musikradiokvällen som är kvar handlar om Franz Liszt på skiva just nu med Camilla Lundberg som gäststyckare. Och sen rubriken Djävulens valser och Dödens tjardas, så låter vackrare än det låter uttryckt, en bukett makabra ålderomsfantasier som avslutar P2-kvällen. Musik i P3 också förresten, gästspel med fusionsgruppen Momentum fram till midnatt. Och i program 1, där är det en Norrbottens kväll som går av stapeln, Kabaré Nattmackan just nu, som är en nummerrevy med bland andra Sara Lidman från Missenträsk, Helmer Bryd från Boden, Lasse Eriksson från Piteå och Lena Granhagen från Luleå. Imorgon i TV2 efter teaterkrönikan så kommer Öl, kvinnor och tegel, serien som ni kanske följer, och sist imorgon kväll reprisen på Svenska bilder, Renen, fjället, samen, alltså Lars Westmans film om samernas svårigheter efter Tjernobyl. Där slutar vi måndagen med en blid önskan om en god natt.